Ulf Olsson och Annette Karlsson, varför vann Borås stad utmärkelsen årets stadskärna 2011? Ja, jag skulle vilja säga att det beror på det fantastiska arbete som staden tillsammans med fastighetsägarna och näringslivet har genomfört de senaste åren och som nu visar sig vara så framgångsrik så vi till och med blir svenska mästare eller stadskärnan i Borås för detta året, och det är det som är skälet. Ja, det är ett målmedvetet arbete som har pågått sedan lång tid tillbaka, ända sedan början på 2000-talet, där näringslivet tog kontakt med staden och sa att vi måste jobba tillsammans för att utveckla vår stad. Och nu när vi har lyckats uppnå det här då, är ni självklart nöjda och belåtna? Nej, vi är stolta men vi är inte nöjda, tycker man kan använda den devisen. Vi ska vara oerhört stolta över att vi har blivit bäst i Sverige när det gäller stadskärna. Men vi måste samtidigt hela tiden se till att göra Borås stad ännu mer attraktiv. Och det är klart, vem vet, nu har vi blivit svenska mästare. Kanske nästa steg är att bli världsmästare. Givetvis är vi nöjda, vi är stolta. Men vi nöjer oss inte med det, utan vi vill jobba vidare för att Borås ska bli ännu bättre på ännu fler områden. Och utveckla fler torgytor eller samlingsplatser i Borås.